Nu har vi pratat om att åka så energisnålt som möjligt. Nu ska vi göra tvärtom. Stanna. Så att vi slipper åka in i råken eller vindbrunnen. Det finns några olika sätt som vi ska gå igenom. Plogstoppet. När vi trycker ut bakändarna på skridskon till stopp. Svängen. Svängen görs tvär. Och tryck bakändan på skridskon så att du gör en tvär sväng till stopp. Hockeystopp. Vrid skridskorna 90 grader mot åkriktningen och tryck till och spruta is. Kan vara lite vanskligt med stora långa skridskor, men det funkar också. Inline-stoppet. Sätt fram skridskons bakände och tryck ner den i isen så stannar du till slut. Det kan vara bra när det är skräp på isen eller kan vara lite vanskligt att stanna. Att åka snabbt är ju bra. Men att kunna stanna snabbt är ännu bättre. Det sparar dig många ombyten. Tack för att du tittat, så syns vi i nästa kapitel.